Det har varit en väldigt skrällrik, skrällvik vecka. Det har varit en väldigt skrällvik. Och så har jag ett nytt favorituttryck. LeBron och Paquito jobbar fram ett smaffläge till LeBron. Paquito skriker CONTORO! Då är vi i Alicante fortfarande och jag hälsar er välkomna till ett nytt avsnitt av min videoblogg. Jag fick en rad frågor kring World Padel Tour in till min Instagram, så jag tänkte att vi gör ett snabbt och enkelt avsnitt där vi betar av de här frågorna. Idag är det lördag, solen skiner, jag lyckades bränna mig igår så det passar perfekt med en lång dag i arenan. Och just nu så väntar vi på att kvällspasset ska gå igång. Jag kollade förmiddagspasset, semifinalerna där. Ali Salazar och Ari Sanchez slog ut Gemma och Lucia. Och därefter var det en riktig batalj mellan Paquito, LeBron mot succéparet som har charmat alla här, Juan Tejo och Fede Chingotto. Det är 6-4 i skilje efter break tillbaka och lite sånt här fram och tillbaka. Det stod vägde fram till 4-4, sen var det tyvärr Juan Tejo som vek ner sig. Verkar något skadad också i sitt lår. Men all heder till dem. Vi hoppar rakt in i frågorna och tar dem efterhand. Vi börjar med en ganska enkel fråga. Vad är World Padel Tour? Ja, det är världens bästa paddeltour där proffsen spelar. Jag vet inte riktigt var gränsen går, om det är topp 30 eller 40 som är kontrakterade av World Padel Tour och därmed måste spela på touren så länge de är friska och hela. Men det var Douglas Rudgersson som frågade. Så Douglas, du kan väl gå in på worldpaddeltour.com och kolla vidare, så kan vi prata mer om det på träningen nästa vecka, vad World Padel Tour är. Vem tycker du ser bäst ut på här sidan? Paquito ser ruggigt solid ut. Han behövde spela rätt mycket defense nu mot Chingotto och Tio i semifinalen. Och när han väl accepterat att han behövde göra det, så gjorde han det. Och det är så riktigt bra ut. Så Paquito eller Bella kanske. Vad saknar svenskarna för att kunna hävda sig på World Padel Tour? Ja, erfarenhet och en rejäl dos träning på den här nivån. Och så defensiva kunskaper, teknik. Har faktiskt många av våra toppspelare kanske till och med bättre än är knappast en världstoppen, men en många spelare i kvalet. Så få ihop spelet bättre, ett bättre försvar, och då handlar det inte om att kunna väggarna utan lite djupare än så. Och sen antagligen år av matcher på den här nivån för att vi ska kunna hävda oss riktigt fullt ut då. Jag kollar vidare. Mac Grossman, när kommer streaming av de första omgångarna? Jag tror den är tuff att få till. Jag tror det är ganska långt borta tyvärr. Ofta spelas de första omgångarna också på olika banor som inte alls ligger nära varandra. Någon spelar på arenan, centerkorten, och så är det några matcher som är på den lokala klubben där kvalet går och så. Så att det är nu svårt att koordinera hela den filmproduktionen. Men man hade ju kunnat lösa det enklare, typ som vi har gjort i Sverige med Paddlestream eller så här. Jag bläddrar vidare. Carolina Navarro, visst kommer du att heja på mig i Båstad när jag spelar på min hemmaplan? Klart, Karo, att vi kommer att heja på dig. M. Skanman skriver, vi gjorde inte kul med en plus 45 veteranklass. Jo, absolut. Jag hade nog inte åkt till Spanien för att titta på den dock. Men Mr. Marcipan, är det mycket psykningar? Korta svaret är ja. Men det lite längre svaret är, jag tror det är precis som med många andra sporter, att det finns olika spelartyper. Vissa får ju energi av att psyka och har igång lite gnabb. Vissa är väldigt inne i sin bubbla. Jag har ett exempel idag när Chantello och Chingotto fick sitt första break mot Paquito och LeBron. Så skickar Paquito bollen mot Tejo
för att bollen skulle över i serven. Och Theo reagerar, tyckte det var osportsligt, tittar på Paquito, Paquito bara ler. Och i det leendet så kan jag säga att det var ett klart meddelande att du grabben, du kommer få ett helsike från och med nu i den här matchen. Andreas Vuopio, vem hoppar högst av Theo, Stupa, Tapia? Ja då, de hoppar rätt så högt allihop. Jag tror dock faktiskt att Theo är den som är allra spänstigast när allt kommer omkring. P. Raquel, vem på här samt damsidan läser spelet bäst och står mest rätt? Oh, de är alla extremt duktiga. Så jag passar på den frågan tyvärr. Oscar Åhl, eller OHL. Med tanke på intresset och antalet utövare, bör det inte vara fler åskådare under VPT? Ja, och det är just därför det inte sänds och bevakas så mycket i början på veckorna. För att det har alltid varit ett problem för VPT att fylla arenan och locka åskådare till de tidiga omgångarna. Idag dock så har det varit ett ruggigt drag i arenan. Det är lördagen idag, så det är semifinalpasset och jag väntar på att kvällspasset ska komma igång. Visst borde det vara mer åskådare, tycker jag också. Det är ju världens bästa sport. Vilken är din favoritspelare just nu? Frågar Johannes 055. Ja, här och nu och idag så är det Chingotto. Fede Chingotto. Eller Danger Mouse som han kallas. Fortsätt gärna och skicka frågor så sätter vi ihop såna här enkla vloggar där vi betar av svaren. Eller de svar jag inte kan, de lovar jag att jag ska ta reda på. Det är helg och stora matcher på gång. Nu är det dags för semifinaler. Folket fullständigt väller in på arenan iklädda sina favoritspelare, tröjor och allting. Känns som att gå på fotboll. Magiskt. Nu är det när det är som allra bäst. Oj vad jag ska njuta idag. Var kanske inte den bästa lunchen jag haft, men det var helt okej ändå. Man ska inte vara kräsen för 5 euro. Var var vi? Jo, många frågor har kommit in. När ser vi engelsk stream igen på World Padel Tour? Det var ju Dani Dios och Mauri Andrini som kommenterade för ett par år sedan på alla de internationella World Padel Tour-tävlingarna. Så det var i Dubai, Monte Carlo bland annat. Och de har varit i dialog med World Padel Tour till och från, men beslutet är att inte köra på engelska. Och anledningen är att spanjorerna gör lite revolt när det är på engelska. Bästa smashen på touren? Le Bon. Speciellt med tanke på höjden över nät. Sen finns det många som smashar väldigt hårt, men Le Bons smash definitivt bäst på touren tycker jag. Bästa damspelaren? Något partisk kanske. Men Alejandra Sarrazar gillar jag. Tycker hon gör väldigt mycket rätt. Kanske inte den rörligaste på banan, men står tryggt. Jag har fortfarande matchen i masterfinalen färskt i minnet. Där hon fullständigt dominerar ifrån forehandhörnan. Jag har ett nytt favorituttryck. Det var när det stod och vägde i tredje set. Chingotto 10 mot Paquito Lebron. Paquito skriker till LeBron när de har jobbat fram ett läge för LeBrons smash. Con todo! Och då var det inte Paquito som smashade. Så han bad helt enkelt LeBron att ge precis allt du har i den smashen, och det gjorde han. Nästa fråga. Tycker du att fler borde dömas bort i serven på World Padel Tour? Så är det kanske. Det är ganska många som är höga. Men det där med servreglen, den är lite flummig för oss fortfarande. Även om många har gett sig på att försöka klargöra den så döms det ju ändå som det döms. Incheckad och klar. Alicante flygplats efter 5 eller var det 6?
fem helt fantastiska dagar. Sol, underbar paddel, helt fantastisk paddel. Nya fina kontakter, det kanter jag aldrig varit i tidigare. Och en liten extra speciell känsla denna veckan då jag har följt Ali Ari och Manu. Tack vare Manu. Träningar, taktikgenomgång innan och efter match och lite sånt här. Och de fick ju sin första vinst i år, vilket var en stor lättnad för dem. Och givetvis det som var tanken. Annars tankar kring den här veckan? Ja, jo. Jag har varit väldigt inriktad på att föra statistik och hitta olika mönster i matcher som jag och Manu har jobbat med. Så han har bett mig att sitta och följa upp vissa saker innan och under matcher, och så har vi tittat på det tillsammans efter. Men på det stora hela, då blev det ju till slut Paquito Lebron som fick den där vinsten. Det har varit en väldigt skrällrik vecka. Chingotto Tio i all ära, men att Javi Garrido spelar en semifinal på World Padel Tour. Han är född 00. Jag såg honom i Marbella bli utslagen i Previa. Det där är ju en mega skräll, verkligen. Och också häftigt att se på damsidan där, Delphi Bria, dotter till demontränaren Nito Bria, legenden i padel. Hon är född 99. Och tyvärr är det lite så, tycker jag. Jag har sett henne nu i Marbella och här att det verkar lite tungt för henne, att det tynger henne, att det här är stort. Hon har ju enorm press på sig när hon spelar med Mayo Alayeto, världsettan på damsidan. Så jag får hoppas inte det sätter för djupa sår eller ärr hos henne, så att hon samlar på sig erfarenhet. Och så. Jag tror hon har alla färdigheter för att kunna bli en av de riktigt stora på damsidan också, men hon är inte där riktigt nu. Övriga tankar, funderingar. Lite glest på läktaren idag i Alicante. Söndagen är väl en lite knepig dag i Spanien. Då har folk lite annat för sig. Men det är ju jättesyn såklart att det inte är vrålfullt. För vissa var det en väldigt stor arena. Har mött betydligt mindre svenskar på arenan än vad jag trodde. Men alla brände väl krutet i Marbella, antar jag. Då var det ju helt ofattbart många svenskar. Också häftigt att se Martin Dineno. Vet inte om alla känner till, men det var ju Stupatuks radarpartner fram till 3 år sedan han var med i en bilolycka och i princip förstörde sitt ben. Det var väl, vet inte om det ryckte, men det var väl snack om att eventuellt skulle behöva bli en amputation. För han krossade verkligen benet i den bilolyckan. Och nu är han tillbaka och kan spela semifinal på World Padel Tour. Enormt stort ögonblick för honom givetvis. Men hörni, stort tack för att ni har sett avsnitten kring Alicante World Padel Tour. Och har kollat på min vlogg. Följ gärna min YouTube-kanal om ni tycker att kanalen levererar. Och så ses vi snart igen.